in större nu, jag fick aldrig upp den igen. Men herregud, den måste gå till år. Jag har tur att jag kom. Ja. Vad gör du här? Jag skulle bara hämta min iPad, men jag tar den också. Ja. Säker vecka. Vad är det som händer? Varför stängs det här nu? Alltså vad är det här? Varför stängs det? Är det någon här? Hallå? Hallå? Hjälp! Hallå, är det det här? Hallå? Hallå? Ah! Det är ingen här! Men var det titta på TVn! Vad händer? Jag vill inte! Stäng den, stäng den! Alltså, ja, det är så himla skönt. Hoppas han kommer. Äntligen. Alltså vi var instängda, det var jätteläskigt. Ja, alltså vi vet inte vad som har hänt. Ja, men alla vet att man ska vara ute här innan klockan 18. Men såna här grejer ska väl inte hända? Nej. Ja, nu vill jag härifrån.